Gymbiks gruppträning. Låt 2016 bli ett aktivt år. Välkomna till Veko 100. Att sätta en åldersgräns på sociala medier kan göra barn mer osäkra på internet. Det tror forskaren Elsa Dunkels. Ett nytt EU-direktiv om att införa en åldersgräns på sociala medier kommer att börja gälla inom 2 år. Och åldersgränsen kan bli så hög som 16 år. En viktig konsekvens, farlig konsekvens, skulle kunna bli att barn i större utsträckning döljer sitt internetanvändande. Barn utsätts för större risker, kanske framförallt de som redan är extra utsatta. Men även barn som har det relativt bra idag riskerar att få det mycket, mycket sämre. Med kofot, skottsäker väst och lösa hundar åkte polisen samtliga tillgängliga resurser till en frisörsalong öst på stan igår. Nu har den 21-årige mannen anhållits på sannolika skäl misstänkt för grovt olaga hot. Då han ska ha använt ett revolverliknande föremål och hotat en anställd och 2 andra kunder på salongen. 3 kockar från Umeå är med och tävlar i skolmats-SM. Kockarna har bildat ett Umeå-lag som är 1 av 5 i Sverige som tagit sig till final. Något som bland annat innebär att de kommer att bjuda Fridhemsgymnasiets elever på årets lyxigaste skollunch den 15 mars. Alla inslag finns att se på vk.se. Trevlig helg!